Boom, shakalak, alla där ute i cyberrymden. Ja, precis som jag trodde blev det många sura miner när jag kom ut med sanningen att jag inte är någon putinist. Men jag står för mina åsikter. Jag är ärlig med dem. Jag är ingen putinist. Det står jag för. Och ja, gillar man inte det, då gillar man inte det. Så kan det vara, så kan det vara. Vad tycker du? Ska man ljuga och låtsas att man har andra åsikter än man har för att göra andra människor nöjda och belåtna? Va? Skriv om det i kommentarsfältet, klicka på att du gillar och sprid till vänner och bekanta. Swisha en liten peng till 0730467053.